med, så jag tänkte visa. Den genererar ett exempel på genererad C-kod. Nu kanske det är lite svårt för er som sitter långt bak och ser att det är så små så liten text, men ni missar inte så mycket. För vad det här ska visa är egentligen att den genererade C-koden är inte egentligen avsedd att läsa som människor. Det är en massa tabeller och saker som är upplagda. För det är ju .y-filen som är källkoden till Lars. Och att vi som genererar C-kod som sedan kompileras av kompilatorn, det är ju egentligen som ett steg i kompileringen, kan vi säga, av .y-filen. Så den här, det är inte så att man tar den här filen och sedan jobbar vidare med den, utan det är hela tiden .y-filen man jobbar med. Däremot kan man titta lite på .h-filen. Det genererades ju upp om man skrev bison-d. Förutom C-filen med C-kod så fick vi en deklarationsfil. Någonting .tab.h. Och där finns tokenkoderna för de här tokentyperna som man har definierat i .y-filen. Dun och del på motor. Vi ser de fick i det här fallet 257, 258 och så vidare. Så att tokenkoderna upp till 255 är reserverade för vanliga tecken. Okej. Då ska vi gå vidare med hur man gör i Bison. En stor fördel, förutom att man alltså slipper sitta och skriva parsen för hand, det är att en bottom-up-genererad parser som Bisons parser är mycket kraftfullare, så den har färre begränsningar på hur grammatiken får se ut. Och en sak som är väldigt praktisk när man använder Bison, det är att man kan specificera operatorernas prioritet på ett mycket enklare sätt än det vi har gjort hittills. Vi har gjort sådana här saker som att en term är en term följt av gånger en faktor, eller så är det bara en faktor. Och sen har man tvungen att göra sådana regler för varje prioritetsnivå. Det där slipper vi. Bort med det. Och i Bison så kan man helt enkelt skriva på det här viset. Lämna lite plats uppe först. Och sen skriv att expression, som är ett uttryck, kan vara ett uttryck plus ett uttryck. Eller det kan vara ett uttryck minus ett uttryck. Eller det kan vara ett uttryck, ja, alla de saker som man vill ha. Plus, minus, gånger, delat. Vi kanske vill ha med parenteser också. Nu är parenteserna inte något problem egentligen i prioritetsnivåer här, för att det kan ju inte bli något konstigt med dem. Men vi kan ha med minus uttryck också, minus expression. Så man kan skriva minus x till exempel om man har identifierat. Och sen ett C-tryck. Det här är ju, eller jag ska fråga, är denna grammatik entydig eller tvetydig? Tvetydig. Ja, den är ju väldigt tvetydig faktiskt. Om det står 1 plus 2 gånger 3 minus 4. Man kan gruppera ihop lite hur man vill. Sådär och sådär och sen sådär. Eller på något annat sätt. Så hur gör man? Jo, man anger helt enkelt prioritetsordningen mellan operatorer. Så att här ovanför, där jag lämnade tomt förut, så anger vi prioritetsordning. Då skriver jag på det här viset. Procent left. Och vad var det som var left?
plus och minus. Sen på nästa roll skriver jag procent left igen, gånger delat. Och det här är då, ja, till att börja med att det står left, det är förstås associativiteten. Vänster associativ är alla de här operatorerna, det vill säga står det x plus y plus z så ska det grupperas ihop från vänster, först x plus y och sen resultatet av det plus z. Där kan man skriva procent left eller procent right. Och sen prioritetsordningen är att ju längre ner desto högre prioritet. Och i det här fallet så blir det ju så att gånger och delat har högst prioritet. Så står det 2 plus 5 gånger 3. Ja, då blir det ett träd som ser ut så här. 2 plus och sen 5 gånger 3 som händer. Och ni märker ju också då, om ni inte redan har tänkt på det, att högre prioritet betyder lägre ner i trädet. Så tycker man att det är konstigt att de med högre prioritet står längre ner, så kan man tänka sig trädet istället. Så. Och det finns ett problem. Och det problemet finns där och där. Det är ju så att minustecknet är egentligen två helt olika operatorer. Vi lärt minus med två operatorer och vi lärt minus med en operator. Så står det till exempel 2 minus minus 7 på det här viset. Då är det ju så att minus 7 ska grupperas ihop och sen tar man 2 minus det. Och den operatorn och den operatorn gör olika saker. Skriver vi dit en semantisk aktion, ja, på expression minus expression så blir det ju $$ är lika med $1 minus $3. Medan på det unära minuset, ja, där blir ju $$ är lika med minus $2. Det vill säga det här uttrycket fast negativt. Så att olika semantiska aktioner, de betyder alltså olika saker. Och de har olika prioritet. Minus har ganska låg prioritet när den är binär. Låt oss ta ett exempeluttryck. 2 minus minus 3 gånger 8. Då är det ju så att detta minus som ingår i minus 3 som är ett binärt minus, det har väldigt hög prioritet. Det ska göras först. Sen kommer gånger. Och sen, sista, så kommer det binära minuset. Och då får de inte ha samma prioritet. Och jag kan inte skriva dit en till rad procent left minus eller något sånt där, för att då vi som kan ju inte veta att det där minuset är det där minuset, för att ett annat minus som ser precis likadant ut är ett annat minus. Utan det man måste göra då är att skriva dit en liten, ja, man får helt enkelt hitta på en token som bara används för att ange prioritet. Så här ska vi se, skriver jag procent press, alltså för precedens, och låt oss kalla den för u minus. I mitt exempel så har jag stoppat in den före den semantiska aktionen. Jag är lite osäker på om man måste göra det, om det faktiskt funkar att skriva den sista. Men för säkerhets skull kan vi stoppa in den där. Det stämmer som jag har skrivit i anteckningarna. Och sen denna U-minus som inte är en riktig token utan någon sorts virtuell token som den bara använder för att ange prioritet. Den måste också ha en prioritet angiven här uppe. Och då skriver jag dit den. Men den ska inte vara left. För
Om jag skriver minus, minus, minus 3, då kan jag liksom inte börja gruppera ihop härifrån. Utan då måste jag först göra minus 3 och sen minus på det så att det blir minus, minus 3 och sen den där. Så att den där är höger associativ. Så jag skriver procent right. U minus. Så. Då blir det rätt prioritetsordning. Förutom left och right så finns det en som heter non-assos, alltså icke-associativ. Till exempel så kan man ha jämförelseoperator mindre än icke-associativ. I C så kan man faktiskt skriva sådär, 2 är mindre än 7 är mindre än 3. Men det betyder inte riktigt det man tror att det betyder. För vad tror man att det där skulle betyda? Om man tror kanske att det betyder 2 mindre än 7, ja det är sant. Och samtidigt 7 mindre än 3, så att det ska vara ett sätt att ordna något. Men det är ju falskt. Nej, det stämmer inte. För mindre än operator, till att börja med så är det en vänsterassociativ. Och för det andra så kommer ni ihåg att sant och falskt är sin. Är allt som inte är någon respektive något. Och de här jämförelseoperatorerna returnerar 1 eller 0. Så 2 mindre än 7 kommer att grupperas ihop. Och det ger då för oss 1. 1 mindre än 3. Vad är det? Ja, det är ju sant. Så att hela det här får värdet 1, det vill säga sant. Och det kanske man vill undvika. Så att om man då ska göra uttryck som inte ska gå att gruppera ihop sådär, då kan man skriva noll alltså. Så då kommer man att få syntaxfel när det kommer. Vi slipper alltså hålla på och krångla med termer, faktorer, uttryck och saker, utan vi kan göra det väldigt mycket lättare och sen bara ange prioritetsordning på det här sättet. Nu ska jag fråga något om det skyddar för att börja så här. Vi kan titta lite på rekursion. Vi hade ju typ av rekursion alldeles nyss här, att en term, eller fel, ett uttryck består av ett uttryck plus ett uttryck till exempel. En sak som vi hade problem med när vi skrev om Porsche för hand skulle ha en prediktiv recursive sample Porsche, det var att man inte fick ha vänster rekursion. Som att en lista består av antingen en term eller en lista, komma, en term på det där viset. Att en lista expanderas till sig själv och sen någonting mer. Det är inget problem i VISO. Och man kan även ha en högerrekursiv lista. Om jag gör samma sak igen då. Att en lista kan expanderas till term, komma, lista på det där viset. Så länge man inte har extremt långa listor så skulle jag säga att det spelar ingen som helst roll. Så gör det som stämmer med
hur ni har tänkt för språket. Är en lista som, man, som är högassociativ, att man hakar ihop två termer i början. Om man till exempel tänker list, andra länkar listor, eller är något man hakar på i slutet. Gör det som är rätt för er tillämpning. Varningar från visen. Det har vi pratat om. När vi pratade om shift-reduce-konflikter i bottom-up-varsning med en stack och även reduce-konflikter. De varningarna kan man få, och det är alltså varningar som man får av Bison när man kör Bison på grammatiken som man genererar parsen. De varningarna får man inte sedan i parsen, utan den kommer ju att följa. Den kommer ju att vara en genererad parser som gör på ett av sätten. Och vi sa att den skiftar alltid, den som genererar parsen skiftar hellre än att reducera om den kan välja. Och om det är en reduce-reduce-konflikt så tar den första regeln i den ordning som stod i fil. Och i synnerhet det kan vara lite förvirrande. Så man bör försöka få bort de där varningarna. Vad beror det här på då, att man får så? Och det beror inte alltid, men nästan alltid, att man har en tretydig grammatik. Det finns fall där den inte med en tokenstruck i helg kan avgöra. Men normalt så är det bara en tretydig grammatik. Det man ska göra då, ja, det är att bestämma sig för hur vill man att det ska vara. Och så skriver man om parsen, till exempel genom att lägga till sådana här prioritetsangivelser som vi såg alldeles nyss. Så att man får bort konflikten. Och nu så kan vi passa på att titta på if-else-konflikten som vi har pratat om. Det var ju så att den vanliga if-else-satsen i C, har man en sats som ser ut sådär. Den här else-grenen, hör den ihop med den if-satsen eller hör den ihop med den if-satsen? Det vill säga, ska vi gruppera ihop i så fall går vi in på den ifen. If x är mindre än 2, eller skilt från 2, så gör full, i annat fall gör full. Så frågan är då, ska vi gruppera ihop det här som en gren, så att det är sant-grenen på den, och else-grenen alltså jag hör till den. Eller ska vi gruppera ihop det här, så att hela den här if-elsen är sant-grenen på den. Det var ju en tvetydighet som dök upp om man skriver grammatiken om något. Och ja, hur var det på riktigt? Vart hör elsen? Det rör det senare, precis. Det rör dit. Så att den rätta tolkningen är den här, att hela den här satsen hör ihop. Och den första giffen har alltså ingen elsgren. Så blir det om man inte skriver något annat. Men låt oss skriva en regel. Om vi säger en sats och nyckelordet if i vi som normalt så skulle man visa några bokstäver som man brukar göra med preprocess och vattenmässigt. Om uttryck så en sats, eller så har vi varianten med älskar och ska det vara C så ska man ju ha parenteser runt här. Så
Så. Och naturligtvis satser kan vara ytterligare en lång rad med satser. Och för att göra rätt på det här, eller rätt gör det, men för att slippa varningen så kan man lägga till prioriteten på if. Ja, man ser alltså det här som, eller på if och else, man ser det som, vad ska jag säga, en operator, eller som operator, eller så if. Man ser dem som operator. Och problemet som dyker upp här, och det är ju att ja, else kan vi sätta en prioritet på, för den förekommer bara en gång. Men den andra, if, ja, nu har vi samma sak som det här minuset som vi har i den här lilla. Vi kan inte sätta en prioritet på det där ifet där, för att ja, det förekommer på två ställen. Så att, då får vi göra en sån här påhittad extra token. Jag skriver dit här, procent precedens eller pris, och vi kan kalla den IFX då för att den ska heta något annat än IF. Och sen i operatorprioritetsdelen så får man då skriva dit procent någon ASOS. X, den ska ha högre, nej, den ska ha lägre prioritet. Och sen procent non ASOS ELS. Då får jag en högre prioritet eftersom den står längre in. Och då kommer det alltså att gruppera ihop ELS först med högre prioritet. Och sen den där. Så att jag får det här, den här effekten som har upp av ELS. Och högre prioritet prioriteras ihop först och sen så får man IFX-delen, IF-delen utan någon älskning. Då får man inte den där skiften i utsvarningen som man får från tillsvarens. Okay. En annan sak som vi ska prata om är syntetiserade och ärvda attribut. Och vad betyder det? Ja, syntetiserade, beräknade eller vad man ska säga, medan ärvda ärvs uppifrån i trädet från förfäderna. Om vi tar ett exempel här, ett syntaxträd, 7 plus 2. Vi såg ju i vår kalkylator nyligen då att har man värde så har vi ett värde på 7:an som är 7. Vi har ett värde på 2:an som är 2. Och de där värdena skickas uppåt i trädet. Och för att räkna ut värdet på plusnoden där, ja, vad gör man då? Jo, då tar man värdena nerifrån trädet, 7 plus 2, och så räknar man ut det blir 9. Så värdena syntetiseras uppåt. Ärvda attribut, ja, ta exemplet med typ eller variabeldeklarationer i C. Int A. Float x i z. Om vi tänker oss en lämplig grammatik nu för de här variabeldeklarationerna och så gör vi ett parsträd för typdeklarationen, den andra här med float
eller variabeldeklaration kan vi kalla det, men det är typerna som vi investerar på. Här står det float. Och så har vi en lista med variabler som börjar med x, följt av en lista, och den listan börjar med y, följt av en lista, och den listan, ja, den kan vara z. Så där kan trädet bli. Om man nu vill ha typerna, nu ska vi inte räkna ut någonting och skicka upp till trädet. Utan nu vill vi ha en typ till exempel på z här. När vi lägger in z i symboltabellen eller anger typen, så vill vi veta vad det är för typ. Och får vi den ifrån? Jo, den kommer ju här ifrån. Datatypen på float, vi säger att själva den identifieraren läggs in här. Det står float, det är datatypen float. Den skickas uppåt. Och sen skickas den neråt. Och det där är ett exempel på ett ärvt attribut. För att det kommer uppifrån och ärvs neråt i trädet. Så att så småningom har det kommit hela vägen ner dit. Jag tänker inte köra det som exempel här på tavlan, utan vi tittar på det som finns det i... det finns en länk till något som heter Mats Kindahl som har gjort ett snyggt exempel. Det finns en länk från föreläsningsanteckningen. Vi kommer inte att använda ärvda attribut på en annan här, utan då är det bara serialiserade attribut. En annan sak som kan vara bra att känna till, det är inbäddade semantiska aktioner. Och så vill man göra någonting här.
i en semantisk aktion direkt när man är här. Ja. Jag ska dra ett streck så här. Om jag får eld, jag kan ju inte göra, jag kan inte bara skjuta. Jag kan inte lägga ner geväret här förrän jag har gått vidare och torsat det här också, för jag vet inte vad som kommer sen. Så att inbädda reaktioner kan vara praktiskt ibland, men man får se upp med att de inte körs förrän man har torsat längre än man kanske tror. Det finns ett ställe på lampan där man behöver tänka på det. Och innan vi slutar ska vi prata lite om att bygga parsträd som faktiskt är raka strukturer. För vi har ju sagt att parsen läser tokenskapen från skannen och utav det så bygger en parsträd. Men det är inte riktigt sant att den verkligen bygger parsträd. Till exempel vår räknare som jag såg alldeles nyss då, den som räknar ut uttryck. Det fanns ju ingen allokering av våra pekarträd eller något sånt. Utan när man säger att den bygger ett träd så är det att den går igenom de reglerna på ett sätt så att ja, det motsvarar ett träd. Den kan bygga ett träd om den vill. Och ska man ha ett träd, en konkret datastruktur med pekare, så får man bygga den. Alltså skriva, i visum till exempel här, i de semantiska aktionerna så får man lägga in anrop till malloc och allt det här för att allokera och bygga trädet. Och låt oss titta lite kort i alla fall på hur man kan göra det. För ofta vill man ju inte, eller ofta vill man bygga de där träden för att det är praktiskt att ha dem sen och bygga vidare och jobba vidare med i efterföljande steg. Och hur ser ett träd ut då? Jag skriver syntax träd. För det vi bygger är normalt inte parsträd med alla de här extra informationer, utan så små och kompakta träd som möjligt. Säg att vi har ju sett, kan vi säga, träd av den här typen. 7 plus 2 gånger 3. Men även andra saker kan man bygga upp som träd. Har vi en if-sats så kan den bli ett träd. Här har jag då villkoret. Är x mindre än 2? Jag har en sant-gren. X sätts till 3. Och jag har en falsk-gren att y sätts till 7 plus 2. Det där är ju ett träd. Och det motsvarar if-satsen if x är mindre än 2, sätt x lika med 3, else sätt y lika med 7 plus 2. På det där viset. Det här är vad man behöver ha för att kunna generera, eller få tillbaka den här satsen. Jag behöver inte lägga in else någonstans, så att jag har bestämt mig för att ja, if har 3 barn eller underträd under sig. Dels villkoret, så sant-grenen och så falsk-grenen. Sen när man skriver ut det här med bokstäver i C-kod, då behöver vi ha dit else där för att det ska gå och parsa lite så att man förstår att det här är else-grenen som har ihop med den där. Men i trädet behövs inte. Och samma sak med while-loop och allt möjligt annat. Kan man bygga träd? Och hur ser trädet ut rent konkret? Ja, vi har ju som vanligt när de bygger träd en pekare till rotnoden. Och rotnoden ser ut något i den här stilen. Vi har ett typfält som talar om vad är det för typ av nod. Är det en if-nod, är det en mindre än-nod, en plus-nod, en tilldelningsnod eller vad är det? Och sen har vi ett antal pekare till subnoder. Alltså subträd, underträd. Och då tar vi samma if-exempel här då. Och här har vi en mindre n.
som har, ja, den har ju bara i det här fallet två stycken underträd, x mindre än 2. Och sen på något vis så ska vi fixa lövnoder som där man kan lägga in att här är identifierare 2. Nu stämmer inte det riktigt med hur jag har ritat här uppe, så det blir en annan typ av mm. Vi får hantera det på en vis. ID2, IDX och num2. Men tittar man på de inre nummerna, ja, då är ju alla de här typen att vi har upp till 3 stycken underträd. Och här har vi en tilldelningsnummer till då. Så det vi behöver göra för att kunna bygga trä, det är att ha den här strukturtypen med ett typfält och sen några stycken pekare neråt. Så att om jag skriver då strukt tree då. Och sen ja, får jag väl göra en enum, och det har jag inte gjort det, men vi gör det senare. En enum tree node type. Som anger typen på noden. If eller mindre än det verkar vara. Och sen behöver jag de här pekarna neråt. Strukt. Och det är pekare till likadana som här tree nodes. Så strukt, trinodstjärna och så kan jag kalla dem antingen subträd eller argument, args kan jag kalla dem. För att det är ju, om man ser allt det här som funktioner, det kan man ju göra. Mindre än är ju faktiskt en funktion som tar 2 argument. Ja, det är ju argument till funktion. Eller så ser man det som subträd. Och låt oss säga max args här. Då har jag gjort en nodtyp som funkar som i alla fall inre nod i trädet. Och när man då hittar i sin bisongrammatik eller vad det är, till exempel en mindre än nod, ja, då får man ju göra, allokera en sådär, man anropar man och skapar plats för den. Och om vi använder dollargrejerna för att skicka pekare fram och tillbaka, då är $1 och $3, det pekar då till den här subträden. Och så får jag sätta $$ och bara pekar till det här. Vi kommer att se det i samma. Tanken är att man allokerar med mallock, precis som vanligt. Och om ni inte har sett träd med mer än 2 pekare från varje mot, så ser ni att det kan vara. Binära träd som man har för sökning har ju då 2 pekare ut, eller upp till. Här uppe behöver vi definiera enumnen tree node type och max args. Enum tree node type. Till exempel if. Mindre än brukar man förkorta LT. Design kan vi kalla den där. Vi har plus, ja, alla olika nodtyper som vi behöver. Och sen ska vi definiera max args också. Ja, vad blir maxargs? Blir det 3? Eller finns det någon konstruktion i, låt oss säga vanlig C då, som behöver mer än 3? Stycken under trä. Ja, en sak man kan säga är att om vi har ett block. If x är mindre än 2, gör det här. X är lika med 7, y är lika med 8, z är lika med 99, t är lika med minus 1, y är lika med 712. Då kan man ju faktiskt ha godtyckligt många satser in i blocket. Så vill man använda en enda nod för att representera ett helt block, i så fall skulle man ju faktiskt kunna få hur många som helst här. Och det
vill vi undvika. Så att det man gör är att man gör en lista. Man säger att ja, det här innehåller en lista. Och sen listan består av till exempel en sats förut av en lista. Eller en ensam sats. Eller något i den stil. Så att man slipper få det där med godtycklig bunga. Men det finns en språkkonstruktion i C som faktiskt har fyra stycken under så här. Kommer ni på vad det är? Mm. Här är... Ja, vi tecken kolon och hela. Ja, villkor, frågetecken, sant, gren, kolon, falsk, gren. Det är ju faktiskt tre stycken. Det är tre det också. Nej, jag tänkte på får-satsen. Om jag skriver får, ett startvärde, ett villkor, en öknings- eller ändringsdel och sen kroppen. Där har vi ju faktiskt fyra delar. Så ska man göra den där, här borta får jag göra det, den där får-loopen som en träd. Ja, då blir det ju så här något i vilken ett. Villkoret i min 17 plus plus som är en unär operator i. Och sen hur man litar funktionsanropet, ja det kan man ju fundera över. Nu gör jag sådär, jag tänker mig att anrop är en operator. Det här var bara, det behöver inte gå in på detalj. Jag vill bara visa att max size blir 4 då när vi får plats med 2 loopen. Då ska jag säga att jag håller på att lägga ut föreläsning 4 och föreläsning 3 och föreläsning 4 finns alldeles strax att titta på mig. Och den här kommer så småningom också. Okej, då är det slut för då.